Jag heter Jimmy Ramstedt och jag är ledare för Golfteam Plus 2021. Till vår hjälp har vi Martin Pettersson och Pontus Widegren. Laget i år består av spelare födda 2005 och 2006. Vi är 11 stycken i laget. Vi har haft ett antal träffar, inledningsvis några digitala till följd av corona och på senare tid även några fysiska träffar som har varit väldigt givande. Jag heter Martin Pettersson och är en av dem som är delaktiga i Golfteam Stockholm Plus. Idag har vi Golfteam Stockholm Plus-träff på Djursholms golfklubb. Golfteam Stockholm Plus är en grupp som blir uttagna utifrån tävlingsspel och tävlingsresultat. De tävlar mycket och de har blivit duktiga på att tävla ganska tidigt i sin ålder. Då erbjuder vi dem att vara med och sparra mot varandra, mot andra juniorer i samma ålder i Stockholm. Min roll är att hålla en kontakt med föräldrarna till respektive spelare för att vi sen ska kunna ha ett utbyte när Golfteam Plus-perioden är över. Det kanske handlar om allt från att välja golfgymnasiet till att hitta rätt college eller samåka till träningar, tävlingar och göra andra saker tillsammans som där vi ändå kommer att mötas i framtiden. Som förälder så är det ju ibland ganska ensamt och man får hitta sina egna vägar framåt. Och ibland så finns det ju ett nätverk och rådfråga, och har man äldre juniorer så har man ju lärt sig under tiden. Men det är också så att man ibland gör en del misstag i onödan och så vidare som man faktiskt i det här forumet kan få hjälp av andra. Och det är ju inte bara att man ska hålla Golfteam Plus som någon isolerad händelse, utan man kan ju självklart och ska ju dela med sig av erfarenheterna på klubbarna också. Så att alla får ta del av råd och tips vad det gäller möjligheter inom juniorgolfen. Idag kör vi på Djursholm som sagt, och då kör vi puttning. Vi har träffats tidigare under året, vi gör riktiga analyser och vi har tränat järnspel, vi har tränat drives, vi har tränat wedgar. Jag tycker det här är en fantastiskt härlig grupp för att spelarna lär känna varandra på ett lite annat sätt än om de bara tävlar ihop. De kommer att lära sig om sina styrkor och sina svagheter när de jämförs med andra som är på deras nivå. Och vi får chans att sända viktiga saker till spelarna som kunskap om långsiktig utveckling och viktiga saker här och nu. Hej, jag heter Oskar Lundqvist och jag spelar för Österåkers golfklubb. Jag är en del av Stockholm Plus-teamet. Jag brukar tävla på en tour som heter GMI och även på Teen Tour. Och då brukar jag tävla på Teen Tour på nivån som kallas Future och ibland på nivån som kallas för Elite. Att vara med i Golfteam Plus tycker jag är väldigt lärorikt. Man lär sig nästan nya saker varje träff. Och idag så har vi haft mycket om puttning, längdkänsla, och vi har fokuserat på de tre längderna, kortputtar, medelputtar och distansputtar, där det gäller att ha bra längdkontroll för att kunna undvika tre puttar. Träningen som juniorerna får ta del av här är ju väldigt kompletterande till den träning som de får på sina respektive klubbar. Pontus och Martin är inte inne och petar i respektive juniors och spelares sving på något sätt, men det är olika fokus vid olika tillfällen. De får mycket inspiration till övningar som de kan göra på sin hemmaklubb och också dela med sig till andra juniorer på sin hemmaklubb såklart. Att ägna en hel dag åt puttning bara på en och samma green tror jag att det är få av dem som gör i sin träning på hemmaklubben. Men här får de verkligen en hel verktygslåda utav träningsidéer för hur de kan utveckla sin puttning. Och samma sak har det varit med järnspelet och wedgarna. Fantastiskt bra övningar för dem och inspirerande. Varje gång vi åkt härifrån så vet jag att
vår son har sagt att det här var liksom den bästa träningsdagen han har varit på. Och det är precis så vi önskar att det ska upplevas.